Hej, vad kul! Kom in! Ursäkta, jag tänkte bara... Nej, men vad fina, har du köpt dem här? Har du inte behövt, de är jättefina. Har du tagit med dörren så går vi in du och jag. Sätter vi igång! Sätter vi igång. Förlåt. Nej, nej, men herregud, det är lugnt. Jag är ju sen jag med, så det är ingen fara. Alltså, det är... Vet du vad jag tänkte mig? Jag tänkte mig att du skulle vara mycket äldre. Ja, alltså, du skulle ha lite skägg så där. Men alltså, det är jättefint som det är nu också, tycker jag. Så, det jag tycker jag kan stickas lite med skägg. Mm. Fast i och för sig, det kan ju vara skönt med lite riv också. Det var så där jag skrev i mejlet om att jag gillar att ha den i analen. Alltså, det är så himla lätt, tycker jag i alla fall, att man liksom öppnar sig. Inte så, jag vet vad du tänker, det var inte så jag menar, utan jag menar öppna sig privat. För att vad jag menar är att man liksom berättar lite för mycket om sig själv på något sätt. Jag bara skriver på där, så bara tänker jag efteråt, vad fan var det jag skrev liksom, för att vad jag menar. Kan inte du gå och öppna? Kan du göra det? Ja. Det var skitgulligt. Det var bra.